Självklart. Packshotet ligger i 5 sekunder. 5 sekunder, det är jävligt mycket, ska jag tala om. Alltså, vi har velat få produkten att angå människor. Det är mannens relationer till produkten som är viktig. Det är mannen som står i centrum. Eller hur, Bosse? Det var ju så vi resonerade när vi la upp riktlinjerna för det här. Ja, just det. Just det. Det är inte vad vi kan snacka om. Nej, men du måste vara med och slåss för idéerna du med. Fan, så fort du äter till så springer du och gömmer. Stå för vad du har gjort. Visa lite stalker, för fan. Du är tjänstledig från och med imorgon, va? Ja. Hur länge då? En månad bara. Alltså, du har ju hållit på och skriver. Det verkar hemligt det där. Någon porrnovell eller är det stora romandebuten i hela där bägen? Det är inget särskilt, det är bara det att det måste bli färdigt någon gång. Ja. Lycka till! Ja, det blir väl en annan som får ta hand om hela skiten som vanligt. Fan, om vi förlorar det här kontot nu. Tack, kompis.